Ja, nu har vi precis fått in nya RX 103 till redaktionen. Det är en uppdatering av RX 102 och det som har hänt är ju flera saker faktiskt egentligen. Men det, grund och botten så innehåller ju kameran samma sensor, 20,2 megapixel och det är en 1-tumssensor som är samma som i föregångaren då. Skärmen har fått sig en liten uppdatering, bland annat så ser man kan vända upp den helt så man kan köra lite självporträtt och grejer. Och en annan sak här då, det är ju till exempel objektivet. Så. Har också fått en liten förbättring här, nu går objektivet på 1,8 till 2,8, det var till 4,9 som bländade förut nämligen. Och det som har hänt mer är att vi har vunnit lite mer på vidvinkelsidan. Det har gått ifrån 28 mm till 24 mm och blivit lite mindre tele istället. Överlag så känner vi igen knappar och reglage på den här kameran precis som hos föregångaren. Framförallt på baksidan. Allting sitter precis så att vi känner igen det. Men det är en stor sak som skiljer den här kameran mot andra kameror. Andra just Sony RX 100-modellerna här. Om vi tittar på till exempel den elektroniska sökaren här så har de alltså monterat in den inuti kameran och det är väl egentligen den största skillnaden. Om vi då tittar här på så, man trycker helt enkelt på Finder-knappen för att skjuta ut den. Sen så kan man dra ut den så för att få egentligen hela bilden så att säga. Här uppe på så hittar vi även att möjligheterna för dioptrijustering, vilket är jättebra om vi vill ställa in för ögonen om man har glasögon så att säga. Så att det som händer är egentligen att kameran faktiskt slås av när man trycker ner den här findern och när man trycker upp den så slås den på. Så det är lite spännande och innovativt faktiskt. Det har vi inte sett förut och Sony de är ju faktiskt ganska bra på att hitta på såna nya saker så det är spännande. Jag har gått runt och fotograferat lite grann här och tittat, nu fotar jag kameramannen Bengt här. Den är väldigt snabb och det känns väldigt bra att använda. Än så länge och det som jag har testat hittills så känns den som föregångarna men den känns väldigt responsiv och snabb när man trycker på avtryckaren. Enligt Sony själva så lovar de ju såklart väldigt mycket och det de har sagt här är att den innehåller egentligen samma möjligheter till justering av möjligheter till bildkvalitet som hos A7 med linskorrigeringar för de optiska problemen och även att det är brusreducering på olika delar av bilden. Så att vi tar väl en check på den här och hoppar in på kamerabild.se och kollar hur testet slutar lite senare.